Daniel Andersson forskar om språkets relation till platser. Han intresserar sig för vad språkbruket berättar om platsen, men också vad språkbruket gör med platsen. Särskilt fokus ägnas åt hur nordiska platser gestaltas och skapas, exempelvis i reseskildringar, policytexter och i reklam. Genom sin forskning vill han synliggöra vardagsspråkets kraftfulla mekanismer och öka förståelsen för hur vi genom språket skapar förståelse för världen omkring oss, men också förstår oss själva i världen. Bakterier är experter på att fästa till celler och ytor, vilket kan ge upphov till sjukdomar men även orsaka stora problem för industrier, exempelvis i form av förstörda råvaror. Magnus Andersson utvecklar beröringsfria laserbaserade mätmetoder för att kartlägga bakteriernas grundläggande fysikaliska, kemiska och biologiska egenskaper. En ökad förståelse för bakteriernas fästförmåga och motståndskraft gör det möjligt att utveckla mer effektiva behandlingsstrategier och desinfektionsprocesser. I centrum för Anna Baranovska-Ratajs forskning står sambandet mellan yrkeskarriärer, familjeliv och hälsa. Hennes studier visar att effekterna av negativa händelser i livet, som exempelvis förlusten av ett jobb, sträcker sig bortom den enskilda personen och påverkar hälsan och välbefinnandet även hos familjemedlemmarna. Policy och praxis som utvecklas med utgångspunkt i den insikten kan stärka familjernas motståndskraft när det är tufft. Prostatacancer är den vanligaste maligna tumören hos män i Sverige och en diagnos som kan leda till utveckling av skelettmetastaser. Utöver stort lidande och smärtor hos patienten är skelettmetastaser i ryggen förknippade med ökad risk för förlamning och försämrad överlevnad. I sin forskning identifierar Sead Srnalic tidiga symptom på prostatacancer i skelettet för att öka möjligheten till tidig diagnos och behandling av ryggmärgskompression. Forskningen ger förutsättningar för ökad överlevnad och förbättrad återhämtningsförmåga hos den drabbade. Trots att de positiva effekterna av fysisk rörelse är kända för de flesta, är fetma och fysisk inaktivitet idag allvarliga globala problem. I sin forskning studerar Paul Davis hur fysisk aktivitet kan uppmuntras genom att positiva tankar och känslor kopplas till rörelse. Genom att öka känslor av lust och nöje vid fysisk aktivitet ges människor förutsättningar att förverkliga sin potential och uppfylla sina grundläggande psykologiska behov. Ett mål med forskningen är att maximera sportprestationer och samtidigt öka människors fysiska välbefinnande. En optisk frekvenskam är en laser som sänder ut ljus i väldigt många färger samtidigt och kan beskrivas som hundratusentals lasrar i en enda stråle. Färgerna ligger med jämna mellanrum, ungefär som pinnarna på en kam. Alexandra Foltinovic har i sin forskning utvecklat Fourier-transformspektrometri baserad på frekvenskammar som tillåter mätningar av molekylära spektra med 4 storleksordningar bättre upplösning än konventionella absorptionstekniker. Tekniken kommer att bidra till ökad noggrannhet i analys av experimentella data i atmosfärisk forskning och astrofysik. Varje år får drygt 60 000 personer i Sverige en cancerdiagnos. De allra flesta botas, i många fall med hjälp av strålbehandlingar. Per Franssons forskning syftar till att minska strålbehandlingens biverkningar och patientens upplevda besvär. Målet är att öka livskvaliteten hos patienterna och samtidigt förbättra behandlingsresultaten. Genom att kartlägga hela processen från diagnos till livets slut har vårdgivarna större möjligheter att anpassa vården efter patientens behov. Migration har skapat de platser och samhällen vi ser idag och är ett grundläggande beteende hos människan.
Inom temat geografiska migrationsstudier studerar Charlotta Hedberg hela migrationsprocessen för att få en djupare förståelse för systemet såväl som den enskilda individens upplevelser, exempelvis bland thailändska bärplockare i svenska skogar. Ökad förståelse för migrationens många nyanser öppnar för ett mer balanserat debattklimat och skapar förutsättningar för hållbar migration. Ulf Isaksson studerar förutsättningarna hos personer med kroniska sjukdomar när det kommer till att utföra egenvård, liksom hur internet används som informationskälla. Han har bland annat utvecklat ett screeninginstrument som underlättar mötet mellan vårdaren och personen som lever med kronisk sjukdom. Det övergripande målet med Ulf Isakssons forskning är att vården bättre ska fånga upp människors olika behov och att forskningsresultaten ska bidra till bättre vårdprocesser. Infektioner är vanliga hälsoproblem världen över. I sin forskning studerar Anders Johansson smittämnet som sådant, men också människors beteenden och olika miljöfaktorers påverkan på spridningen. Genom att undersöka vilka arbetssätt som bäst förebygger och förhindrar infektioner blir det möjligt att hantera utmaningen på ett så framgångsrikt sätt som möjligt. Forskningen kan bland annat också ge upphov till nya intelligenta system för analys av stora mängder hälsodata, vilka automatiskt upptäcker infektionsrisker i samhället och inom hälso- och sjukvården. Elever och studenters lärstrategier är ofta ineffektiva. Faktum är att den vanligaste strategin också är den mest ineffektiva, medan de mest effektiva strategierna sällan används. Bert Jonsson och hans kollegor undersöker effektiviteten hos olika lärstrategier, men också utvecklingen av matematikängslan hos elever. Särskilt fokus ägnas grundläggande kognitiva förmågor, personlighet och motivation i relation till lärstrategier såväl som till matematikängslan. Nicolas Kamenos undersöker i sin forskning hur marina ekosystem fångar upp koldioxid genom sin egen fotosyntes, men också hur de fångar upp och lagrar koldioxid som kommer från land genom avrinning. Marina ekosystems möjligheter att absorbera atmosfärisk koldioxid naturligt är mindre kända. Nicolas Kamenos forskning syftar i förlängningen till att nödvändiga åtgärder vidtas för att skydda de ekosystem som hjälper oss att hantera klimatförändringarna genom att de absorberar och lagrar koldioxid. Psykoser är svåra och ofta långvariga psykiska störningar som kan leda till funktionsbegränsningar hos den som drabbas. Antipsykotisk medicinering spelar en nyckelroll i behandlingen, men prognosen för återhämtning påverkas i hög grad av hur behandlingen följs upp. I sin forskning undersöker Olli Kampman varför somliga patienter svarar bättre på medicinering än andra och hur sjukvården på bästa sätt kan följa upp patienter där behandlingen inte framskrider på ett tillfredsställande sätt. Tal- och sväljsvårigheter kan vara socialt problematiskt, men också livshotande, exempelvis när mat hamnar i vrångstrupen. Eva Levring Jäghagens forskning syftar till att förebygga och optimera behandlingen av denna typ av tillstånd för att öka patienternas livskvalitet. I sin forskning fokuserar hon bland annat på diagnostik och utvärdering av behandling mot svalgdysfunktion. Men hon har också visat att tandläkare som får extra utbildning i diagnostik i panoramaröntgenbilder kan hitta tecken på ökad risk för exempelvis stroke och hjärtinfarkt. Ambulanssjukvården möter och tar hand om människor med alla de sjukdomar och skador som kan drabba en människa under livscykeln. De gör kvalificerade bedömningar och lindrar symptom. Det är ett komplext arbete som behöver vila mot riktlinjer och rutiner som säkerställer god och säker vård för alla. Genom sin forskning skapar Veronica Lindström evidensbaserade underlag för utvecklingen av ambulanssjukvården så att den kan bli ännu mer patientsäker och personcentrerad.
Artificiell intelligens och andra avancerade tekniska system används idag av myndigheter i samband med informationsanalys, rekommendationer och riskbedömningar. Markus Nartijärvi forskar om hur ny teknik vid brottsbekämpning påverkar rättsstatliga värden som demokrati, lagbundenhet och grundläggande rättigheter. Genom att identifiera och utvärdera teknikens effekter bidrar hans forskning till en djupare förståelse för teknikutvecklingens betydelse i arbetet vid brottsbekämpande myndigheter. Även om jämställdhet får en allt mer framträdande roll i samhället visar Katrin Norbergs forskning att kvinnor och män alltjämt beskrivs på ett ofta stereotypt vis. Genom analyser av stora textmängder, så kallade korpusar, framträder att språkliga mönster stärker traditionella föreställningar om kvinnor och män. Ökad medvetenhet om de normativa tankesätt som syns i vårt språk, menar Katrin Norberg, är det första steget till förändring. Klimatförändringarna kräver att människor förändrar sina vanor och beteenden, bland annat genom att ställa om till mer växtbaserad kost. Det är en omställning som utmanas av flera hinder, såsom människors vanor, smakpreferenser och föreställningar om mat. I sin forskning undersöker Armando Pérez Cueto dessa hinder, men också vad som kan underlätta en omställning till mer växtbaserad kosthållning. Forskningen gör det möjligt för offentliga och privata aktörer att främja övergången till mer hållbara matmönster. För att utveckla nya behandlingar av hjärnans sjukdomar behöver vi öka förståelsen för hjärnans allra mest grundläggande funktioner. I sin forskning riktar Per Petersson in sig på de fysiologiska processer som ligger till grund för kontroll av handlingar. Han kartlägger hur den friska hjärnan väljer lämpliga beteenden, men också vad som sker i den sjuka hjärnan som inte förmår utföra dessa handlingar, exempelvis i samband med Parkinsons sjukdom. Världen genererar allt mer data och i denna finns en stor potential som Patrik Rydén och hans kollegor omvandlar till information, kunskap och välunderbyggda beslutsunderlag. Han utvecklar generella metoder som går att applicera på ett brett spektrum av samhällsrelevanta problem såsom klimatforskning, ambulanssjukvård och digitalisering inom industrin. Gedigna beslutsunderlag ökar möjligheten att finna lösningar på vår tids stora utmaningar och gör det möjligt att använda befintliga resurser på ett effektivt, rättvist och hållbart vis. Norbert Steigenberger studerar hur entreprenörer kan nå framgång i ett föränderligt digitalt landskap, där utvecklingen av fenomen som artificiell intelligens, deepfakes och kryptovalutor ständigt omförhandlar entreprenörskapets villkor. I fokus för forskningen står digitaliseringens möjligheter och risker, men också hur entreprenörerna bygger relationer till kunder, investerare och andra intressenter. Norbert Steigenbergers teorier, modeller och verktyg ökar möjligheten att utveckla hållbara digitala miljöer där entreprenörer kan verka och utvecklas. På samma sätt som människor har olika kroppslängd och ansiktsform är varje träd unikt. I ljuset av klimatförändringarna studerar Nathaniel Street och hans kollegor hur skillnader i DNA ger högre stresstålighet hos vissa träd än hos andra. Med större förståelse för skillnaderna i genomets DNA-sekvens kan nya och mer motståndskraftiga träd utvecklas. Alla ekosystem på land består av två delar. En del som ligger ovanför marken och en del som ligger under. David Wardle undersöker hur aktiviteter som vi människor ägnar oss åt påverkar samspelet mellan dessa två delar. Det kan handla om markanvändning eller om effekter av att arter utrotas.
Genom sin forskning ger David Wardle underlag för åtgärder och politiska beslut som kan mildra effekterna av globala miljöförändringar och återställa de ekosystem som idag är hotade. Mänskligheten står inför stora utmaningar vad gäller tillgången på mat och näring. Kraftigt utökad och förfinad växtförädling öppnar för utvecklingen av nya former av näring. Men för att skynda på utvecklingen krävs ökad förståelse för mikroproteinernas förmåga att reglera växters tillväxt och utveckling. I fokus för Stefan Wenkels forskning står de molekylära processerna bakom växters anpassning till miljöförändringar. Ett område som kan ge värdefulla insikter för det fortsatta arbetet med att utveckla växtförädlingen av grödor. Med utgångspunkten att vi måste förändra våra levnadssätt för att bygga en hållbar framtid reflekterar Daniel Wild i sin forskning över våra matvanor och materialval och hur de kan förändras för att ge värdighet och rättvisa åt både människor och icke-människor. Genom att använda designforskningsmetoder för att utmana, provocera och ge upphov till nya fantasier undersöker hon hur vi kan skapa en framtid där alla arter kan blomstra.